Tjena, tjena, det är Adeboy här. Och hej alla mina prenumeranter. Vad har ni gjort idag? Själv så har jag inte gjort så mycket. Jag har varit ute i solen. Som ni ser, jag har bränt mig rejält. Och den här på armen också. Ja, snart har man semester. Jobbar 2 veckor till och sen har jag 4 veckors semester, men man skulle vilja ha 5. För 4 veckor, det är ingenting, kommer gå så här fort. Alltså helt sjukt. Men nej, ja. Men vad ska ni göra på semestern då? Själv så vet jag inte alls. Eftersom han här jävla corona viruset skit, fan. Kan inte den lägga sig snart? Ja. Vad ska ni göra resten av veckan då? Själv ska jag inte göra någonting. Bara jobba tills man blir ledig. Ja, ni kan ju väl fortsätta att prenumerera på min kanal. Så jag får lite mera prenumeranter. Inte för att jag är så desperat, men jag vill bygga upp min kanal. Så får ni gärna gilla och dela min kanal. Nu till alla till era vänner. Så skulle jag säga. Men vad tycker ni om min nya outfit? Solglasögon, keps, t-shirt. Och så en schysst flagga där. Ja. Som sagt, skriv någonting fint i min kommentar här nere. Och gör en stor fet tummen upp. Så hörs vi i nästa video. Det kanske kommer ut en ny video i morgonkväll. Typ i 8 kanske. Så får ni väl hålla ut så länge. Så får ni väl ha det så bra. Alla mina prenumeranter. Men glöm inte gilla och dela och kommentera. Så hörs vi i nästa video. Peace out.